I veckans Sparpodd, då gästas jag av Frida Bratt, sparekonom här på Nordnet, där vi reder ut börsnedgången här under januari. Och är det inte dags för lite återkomst av utdelningsstrategin? Vilka aktier köper och säljer privatspararna just nu och inte minst, vad ska man förvänta sig inför det kommande valåret? Allt detta och mycket mer, det tar vi och reder ut nu. Nu kör vi igång. Hjärtligt välkomna Sparpodden i vecka. Hur är läget med dig Frida? Det var bra. Hur var du? Du det är så bra. Det är kul ha? att podda med dig. Ja, men det är kul att vara här. Jag är glad jag har hållit mig frisk. Har ja. du gjort det hela julledighet och allting sånt där? Nej, absolut inte. Nej. Men för nu är <laughs> men, jag det. Men de typ senaste timmarna alla fall. Jag känns timmarna ja, så är jag frisk. Du då? Uh, nej men jag är också numera fullt frisk och allt sånt där. Man åkte ju som de flesta på lite slängar över jul och mm. nyår. Just det. Uh, nu är det ju februari när vi spelar in det här, Första februari. Mm. Men, Så januari är över. Det är väl skönt kanske att vi lägger den här aha. månaden bakom oss? Ja. Av flera skäl. Av, framförallt allt börs eh, börsskäl. <laughs> Börsturbulent inledning på året. Ja, Det får man verkligen säga. Det var liksom en liten, liten uh, smäll mot bakgrund av det här tomterallyt som vi till slut ändå ja. fick i december. Ja, det, det är det ju. Och att men som ibland när det blir ett nytt år, det är liksom kalenderskifte... Det blir som att ja, plötsligt ett nytt narrativ börjar gälla. Jag vet inte hur mycket man ska väga in det, men att här, januari är årets fattigaste månad. Lite extra ja. fattigt, kanske, när elpriserna rusade som de gjorde och många fick liksom, elräkningar på typ 10 000 eh, efter jul och det nyår, jag menar Det man kanske inte finns jättemycket krut på köpsidan hos många då. Här. Nej, att, eh, man, precis, man, man kan inte stödköpa i, i aktier lika mycket. Nej, så och sen kan... som sagt, ingen aning om Nej. hur stor effekt det har. Men i alla fall, man kan ändå tänka sig att På det marginalen är det... har det påverkat. absolut. Ja, ja. Och Om inte annat kanske bara sådär en om att eh, börsen har ju gått ganska bra under många, eh, eller en tid här nu. och att Det är ju papperspengar mm. fram till den dag man säljer. Mm. Och De där papperspengarna kan både öka i värde och minska i värde. Tillväxtbolag fick ju sig en känga under hela hösten. Och att man då kanske ja men i alla fall börjar resonera lite kring vart finns det ett värde på riktigt. Och man kanske börjar ifrågasätta eller fundera i alla fall. Vad är de här investeringarna jag har? Vad ger de tillbaka också? Mm. Och Det är ju sunt på ett sätt. Ja. Sen är det ju alltid så här att eh, när folk blir väldigt oroliga och liksom man loggar in på sin bank och ser hur det ser ut. Alltså det är ju aldrig kul, men det, det är ju sunt ändå, kanske att få in det mindsetet ja. igen. Att eh, det ska liksom finnas substans bakom ja. värderingarna också. Att aktier är ändå ett företag, mm. och att det finns ett företag som ska sälja. produkter och tjänster Och tjänster. Gör de det mer eller gör de det de mindre? Liksom står mm. de emot konkurrensen? Hur har de har navigerat i den omvärlden? Mm. För det, det blir lätt att man stirrar på aktiekurs och reagerar på aktiekurs. Men eh, den är ju då bara... liksom... Det är ju bara börsen kollektivet. Det är psykologiska faktorer ja. och det ja. är alla möjliga saker. Det är börsrisk och det är så mycket mer ja. än bara det operativa i ett ja. företag. Det är, så, så är det ju, men det är ändå så att man kanske behöver påminnas om det. Eh, och Det har vi ju fått göra ganska mycket i de här högvärderade ja. tillväxtbolagen som det, det, ju är det, de som har drabbats jättehårt. Så det är det. När vi spelar in det här, så är det ju OMXS30 som är storbolag. Det är ju ner 5 så det är ju mm. inte så farligt. Ja, det låter, det låter ju nästan, det är nästan förvånansvärt ja. lite. Man tänker jo, ja, ja. På hur... Det är inte turbulent. Det är det är inte turbulent ska... alls. Det är liksom en, en, en korrektion efter ett tomterally. Ja, sådär. Ja. Men med tanke på alltså, den, den uppmärksamhet och den oro som det här turbulenta har skapat så, så kan det framstå som lite. Men då ska vi ha i åtanke då att det är verkligen de, det, det, det är liksom de stora bolagen. Sen har vi enskilda ja. bolag som har tappat extremt, typ 30–40 ja. också i ja. det här. Och Det är ju de här eh, högvärderade, mm. eh, mycket av förvärvsbolag. En del av de här industribolagen som kanske var lite väl högt prissatta. Nibe. Mm. Hexatronic, mm. eh, Storskogen har tappat ungefär. Ja, och där, det är ju flera bolag där som man verkligen, så här, de prickade helt rätt ja. boxar under 2020 och 2021. Alltså, vi tar Hexatronic, det är så här, förvärv och utbyggnad av 5G. Ja. Det är liksom helt rätt i tiden. Nibe, hållbarhetscase. Eh, så länge liksom riskaptit håller i sig, ja, man då, då fortsätter man ju att premiera liksom, den typen av förvärvstrategier Och så där. Och sen när det börjar liksom bli lite osäkerhet kring den här riskaptiten ja, man då kanske det börjar svana lite grann och ja. det är andra faktorer som premieras i det här klimatet. Ja, ja men så, Möjligen. Så, så är det. Och sen är det ju bara det här jobbiga spelet av att en, det kan aldrig bli för hög värdering. Alltså Det finns, måste alltid finnas en koppling till verkligheten. Mm. Och det här är egentligen bra bolag. Nibe och Hexatronic är ju så här jätteduktiga bolag, mm. har lång track record mm. jätteframgångsrikt management, starka kassaflöden. Allt det som man skulle prata om är ett kvalitativt bolag. Mm. Men det kan inte kosta hur mycket som helst. Nej, och särskilt inte då när Det, det är väldigt flödesdrivet. Om vi tar ja. Nibe, så är det ju väldigt flödesdrivet med förvaltare som, som eh, behöver sälja av bolag som inte anses hållbara. Så skjuts in med pengarna i bolag som Nibe. Exempelvis. Ja. Så när det är flödesdrivet, också, då blir det ju också en liten, liten mindre koppling till själva verksamheten. Ja. också. Och den är, är värd att ha lite ett extra koll på de här flödena. Det är inte så lätt att, att greppa alltid, men man ska komma ihåg att även professionella investerare, eh, likt privata investerare, de påverkas ju av psykologin och påverkas av hur börskurserna rör sig. Alla tänker att de är superrationella och mm. investerar bara i företagen och hela tiden håller koll på företag och inte bryr sig om kursen. Men det stämmer ju inte, utan alla bryr sig jättemycket om kursen. Och ni var ju en sån där som checkade alla boxar på hållbarhetskriterier. Mm. Mm. Så Då skjutsades det in pengar. Mm. Och sen så i sin tur, privatspararna köper fonder som gör att förvaltarna måste ytterligare öka på sina positioner. Absolut. Ja, men Det spär ju på en så här uppåtgående spiral. verkligen. Ja. Ja. Och Sen så är det ytterligare någon förvaltare på stan som säger att... Ah, men vänta här nu, Jag äger inte Nibe. Jag säger att det går väldigt bra. Mm. Starkt momentum. Mm. Jag kommer ha en relativt låg performance mot de andra fonderna. Kanske värt att slänga på lite, bara för att se till att jag inte avviker. Mm. för mycket. Mm. Och Så och, resonerar ju många förvaltare. Det resonerar. ska man ju vara medveten om. Ja. Även om man säger att man är en aktiv förvaltare med liksom egen investeringsfilosofi. Ja, men det är svårt att avvika för mycket från ja. majoriteten. Så Det måste man ju verkligen ju ha i åtanke. Så, så ja. är det. Och, och ju större fond, desto svårare. Men också, ju större fondbolag, ja. så kan det vara så att det finns en... en eh, det är lättare att inte avvika för mycket. Ja. helt enkelt. Och, och det, det är inte så att de är nödvändigtvis eh, dåliga förvaltare, eller att det är liksom fel i sig utan de gör ju det för att de tänker att annars så kommer vissa andelsägare mm. kanske kortsiktigt Sälja av fonderna för att byta mot någonting annat. Och Då, och då drabbar ju det alla ganska dåligt. Ja, precis. Så det är svårt att säga att det är fel. Men, men det är lite men, fel också. Men det är lite fel ja. Om man nu säger sig vara ja. liksom en förvaltare som ja, men förvaltar aktivt efter eget, ja. Helt, ja. eget huvud, efter egen strategi så, så blir det ju det på ett sätt. då. Men, ja. men det är ofta så det i praktiken fungerar. att... Eh, Eh, många stora fondbolag är ju snarare så att amen, vi behöver inte vara bäst. Bara vi inte är sämst, amen, då lägger vi oss rätt nära ja. majoriteten. Eh, och Då blir det den typen av investeringar. Det föder momentum, med tydliga trenderna. När det mm. går upp, och så bara fortsätter det och så eskalerar. Det och Prisnivån, multippen mm. på försäljning eller på vinst, blir alldeles för hög. och Sen så börjar en del då vikta ner sig, och då får vi en, ett momentum i den andra riktningen. Mm. En del andra förvaltare viktar ner det. där. Privatspararna säljer sina fonder som har varit tunga i där, mm. och då måste de ytterligare lägga ner lite aktier. Mm. Det är väldigt mycket såna här flöden. Och Det är det som gör att det upplevs som utifrån att det svänger mellan eufori och eh, total pessimism. Och det kommer det att göra, för det kommer alltid vara de där flödena. En intressant observation som jag gjorde är när jag tittade på hur just privatspararna agerade i januari så var det ju precis så. Man ja. sålde av nyteknikfonder i väldigt hög utsträckning. Eh, vi har ju två väldigt populära nyteknikfonder, är tinfonders fond och sen har Roburen teknikfond. också. Eh, de var de två mest nettosålda fonderna i januari. Men tittar man på vad som har köpts på aktiesidan då är det ju mycket teknik och tillväxtbolag som har köpts. Mm. Så att det verkar som att eh, spararna... Och min tolkning i alla fall, är att så här, ja, men, man förstår i den här miljön så förstår man att det är skillnad på tillväxtbolag och tillväxtbolag. Men ja. man kanske inte vill ha hela paketet, Man vill inte ha liksom en, en fond med en massa olika tillväxtbolag, utan då vill man plocka sina egna i ah, det här. Okay. skulle kunna vara en tolkning. Ja, ja. Eller vad tror du att det kan bero på? Nej, men det, det låter ju väl rimligt. För det blir ju... Även där, då många privatsparare... Man ska komma ihåg att de här teknikfonderna har ju föranletts av ett kraftigt momentum. Mm. Många privatsparare har köpt in sig, gjort en hel del vinster, Börja plocka hem dem. När de börjar plocka hem, sen så sen börjar det bli lite lätt momentum negativt. Och, och Sen så spär det på att man ytterligare. Då. Och nu när man börjar märka att ah, men det är ganska många tillväxtaktier som har tappat rätt mycket, då kanske man vill börja cherrypicka lite mm. cherry-picka mm. ah, men här tror jag mer, kanske. Mm. Och jag, jag tror kanske inte att det är, är helt fel att Nej. tänka så. Att det blir lite mer stockpicking-miljö. där man får liksom, Vi, vi ja. har ju ganska slarvigt kallat alla möjliga typer av bolag för tillväxtbolag. Alltså ja. från liksom stora så här, techjättar, som kanske inte ens ska kallas tillväxtbolag utan som är mer åt värdebolag, till dena förhoppningsbolagen. Allt det har vi liksom ja. tänkt. Det är liksom tillväxt och, och tech och allt har varit superhett. Men nu börjar man liksom skilja agnarna från vetet lite grann. Här. och Det kanske, kanske rapportperioden hjälper till att göra också. Det är nog mycket rimligt. och mm. Det som du säger att det här är nog viktigt att bli lite mer selektiv. Ja, men jag tror det. jag För... jag tror verkligen det och jag tycker Man ser som sagt att det här kan vara ett tecken på ja. det. då, att man, man blir lite mer selektiv. Det går inte att köpa allt som andas förvärv. Kanske. Nej. Nej, nej, nej. Bara man, man behöver se till att det är, är de kvalitativa och det har varit lite för lätt. Mycket har gått upp utan att funnits det har funnits jättebra anledning. Och Det har ju varit gång, de här en momentumflödena. Ja. Nu blir det lite mer navigerat Vi kommer inte ha samma starka tillväxt i ryggen, utan snarare motsatsen. Mm. Ekonomin ska börja åt lite motsatsen. Mm. Det är just därför man säger att de tillväxtbolag och de techbolag som är lönsamma idag. Att de har jättestora möjligheter ja. att fortsätta gå bra. Yes. de som har ändå... Vinster det ligger längre fram i tiden, tre, år, fem år eller tio år kanske. Ja. De kanske kommer att ha det lite tuffare i det här klimatet. med stigande räntor. Eller de Förmodligen kommer ja. det ju vara så. Vad gäller aktiekursen nu? pratar vi. Ja, men så, det tenderar ju att vara så. Mm. Det är ganska svårt att navigera bland förhoppningsbolag. Det är kul när man lyckas träffa rätt, mm. men det är väldigt svårt. Och för mig ett Förhoppningsbolag det är ju någonting som ännu inte tjänar pengar. Mm. Utan att det är så här, Du kanske en fin produkt. och tjänst. Men att det ännu inte har fått... Det liksom, har inte kommit ut på marknaden. Någon sorts standard, i, och det är höga kostnader. Ja. Men precis. Eh, men, alltså. men när jag kikar på de här, alltså, listorna över de bästa aktierna över tid då är det ofta aktier som har redan haft en vinst. Mm. har redan gjort åtminstone positivt rörelseresultat. Eh, även för 10–15 år, år sedan. de som har varit de största vinnarna över, över lång tid. Så att Man gör ju kanske inte bort sig om man ser till att vara lite selektiv plockar ja, bolag är en som lyckas tjäna pengar. Precis, och Det kan mycket väl vara, vara tillväxtbolag eller tech, men att man, är, man kan visa på lönsamhet ja. här och nu. Och sen ska vi vara, ska man, Till det här kan man lägga då att under de här två senaste åren så har vi haft en super... Eh, eh, alltså, bolag som är förhoppningsbolag, och då ja. menar jag då som inte gör vinst eh, ja. än har ju strömmat till börsen, ja. så att vi har ju väldigt många fler bolag nu som är den typen av bolag också. Ja. Eh, och som, Det behöver verkligen inte vara fel över tid, men jag tror ändå att de här som, gör, som är lönsamma här och nu de kommer ha större motståndskraft i det läge vi oundvikligen går mot. Mm. Alltså nu, nu får vi ju liksom ju svart på vitt verkligen från amerikanska centralbanken att så här, det, det, det är inte bara tre eller fyra gånger de ska höja räntan. Utan det, nu börjar prata pratas om fem gånger i år. och liksom mm. kanske- två, tre gånger åtminstone, även nästa år. Så Det är ju det läget vi går mot, om ja. inget annat plötsligt inträffar liksom. plötsligt. Nej. Det borde det inte göra utan... Nej, det borde inte göra. det. Och man tittar på liksom, Inflationen i USA är 7 oh. räntan är noll. Alltså det perspektivet är det inte jättekonstigt. Snarare tror jag att så här, jag tror att John Powell hade velat agera redan men att man vill, man vill kommunicera väldigt tydligt i väldigt god tid för marknaden att det här kommer hända, det här kommer vi göra- Eh, och det blev ändå sån här turbulens. Det var som att Man liksom inte riktigt hade tagit till sig det här på marknaden Nej. förrän nu eh, efter årsskiftet. Men det är liksom mot det, är mot vi går inte åt andra hållet, vi går mot det hållet eh, uppåt vad det gäller räntorna och inte bara minska balansen, utan börja sälja av helt enkelt eh, från balansräkningen. Vilket då, eh, eh, Centralbankernas balansräkning. Ja. Exakt. precis. Eh, och andra centralbanker kommer undvikligen behöva följa åt samma håll. Så att Det är svårt att se något annat eh, scenario i det här. Ja. Än en gång, då då blir det för privatspararen, eller för investeraren, då blir det att försöka hitta bolagen som, där du kan stoppa in ditt kapital och få en vinst tillbaka. Där mm. du köper bolag som tjänar pengar, som inte behöver dina pengar för att kanske i framtiden lyckas tjäna Precis. pengar. Ja, för det, det är ju Börsen är ju en plats för äh, kapitalanskaffning. Det är ju mm. därför det har varit så många nya bolag. Det har varit en het tid, mycket riskvilligt kapital. Många som har varit villiga att avsätta pengar för bolag som inte tjänar mm. någonting än. Men äh, ja, Personligen är jag ju mer för att äh, investera i bolag där de inte är i lika starkt behov av mitt kapital. Utan, mm. Nej, men, och ge mig pengar. Träffade man rätt under den här, de här två åren, framförallt ja. av skyhög riskaptit till följd av stora stimulanser? Ja. Det är klart att det har gått jättebra för vissa ja. den typen av bolag kursmässigt. Men det det är just det att man vill poängtera att så här, i den här miljön som vi befinner oss i så tror jag i alla fall att de här bolagen kommer att klara sig bättre. Och kanske också de som har då en krockkunde i med utdelningen. Då. Ja. Eh, och nu är det utdelningssäsong och du gillar ju utdelningar. Ja, det gör jag och det känns som att det har varit totalt ointressant med utdelning. Ja, det har varit i, så i ohett. I två, två nu. Det har verkligen varit, det var ju så strategin, ah, ja, ja, ja. strategin strategi för några år sedan. Och sen kom den här tillväxtaktie ja. eh, boben, lite ja. grann. Och det här blev helt bara ute i kylen. Och det, det är säkert någon lyssnare som bara känner såhär, men va? Vadå? Jag har ju kört utdelningar hela tiden här nu och, och, och det är väl rimligt. Men så nu, nu... Vi pratar om lite så här, den allmänna uppfattningen. att Absolut. det var verkligen 2018-2019 ja. då var det mycket man skulle bygga utdelningsportfölj. Mm. Det fanns ju tillväxtinvesterare givetvis också men det den lite bredare allmänna populariteten Det var mycket utdelning. Precis, det är Absolut. Bra att du poängterar det, för vi pratar om liksom den allmänna bilden ja. som man kan få av hur spararna agerar just nu. Och Det blir ja. ju supergenerellt, självklart. Men jag håller med dig. Då var det liksom... Det var så, här, så bygger man en pengamaskin ja. liksom, där, med utdelningsaktier. som... som med liksom återinvesteringar. Som bara, ja, ja, det var väldigt mycket prat om det för några år sedan ja. och Nu är, har det varit talt ut i kylan och en viktig anledning förstås är ju med utdelningsrestriktioner. Att ja. Det var ju verkligen liksom ett litet slag mot utdelningsinvesterare där. Ja, det kom ju verkligen som en ja, det gjorde det verkligen I mars kom covid-kraschen 2020 mm. och precis då, när utdelningarna ska börja trilla ja, in. Precis. Och det var så här, Likviditet är ju livsnödvändigt mm. för att överleva de här bolagen. Så att man fick ju skjuta på det. Jag brukar, bara för lite skojs skull mäta hur mycket utdelning som delas ut på börsen. Det här är lite anekdotiska siffror, man får ta det med en nypa salt för det är svårt att kartlägga exakt hur mycket i reda kronor. Och Alla investerare på börsen är inte svenska investerare så det är en del utländska som äger svenska aktier. och så vidare. Men kort och gott så är det egentligen bara att ta varje utdelning per aktie gånger antal aktier som finns, och så ser man ju hur mycket har ett bolag har delat ut. Och och Jag har, har mätt det här varje år, ungefär till 2016. eller någonting sånt. Och Det brukar ha legat kring 250 miljarder kronor. Det är så Med... en summa som det är nästan svårt att ja, det Är det svårt att greppa. Ja, det är så mycket pengar. Ja, precis. Och, och än en gång då, Det finns fel marginaler. Där. Jag har bara räknat Stockholmsbörsen. Det finns några som delar ut på First North, Spotlight och så vidare. Men det är på sin höjd någon miljard eller två. Nu tänker ju lyssna, det är ganska mycket pengar. Men i relation till 250 miljarder så är en miljard inte särskilt mycket. det är inte ens en halv procent. Så felmarginalen är nog inte så stor. Så Det har varit ungefär 250. Det var planerat typ 250 miljarder när vi gick in i 2020, efter boksluten. Sen så blev det aldrig det. Det blev ungefär 117 miljarder som delades ut. Så det var ändå ganska mycket pengar, mm. men långt ifrån. Mm. Alltså, hälften ungefär. Av det som skulle delas mm. av ja, Vi tar bankerna, som bankerna fick sina fick restriktioner dra, ja. högutdelade. Verkligen. Ja, de, fick de fick dra tillbaka. Med. Storbolagen... Mm. Alltså, du, du har även så här Volvo, SKF, mm. eh, ABB, Investor. Mm. Ja, men det är stora utdelare. Eh, och även de fick vara lite mer restriktiva. H&M mm. har varit den stora utdelaren. De fick ju verkligen dra in utdelningen mm. efter, första gången. på mm. Så 2020 blev ett bra år. Det kanske gjorde att många utdelningsinvesterare inte var så taggade. Längre. Nu då, när vi summerar 2021, för det har vi ju stängt nu... Mm. Nu har inte alla bokslut kommit än. För där kan vi börja ana hur mycket de faktiskt delade ut under hela året. Årsredovisningen sen kommer vara jättetydlig, för där brukar de alltid delge i kassaflödesanalysen. Men när jag börjar räkna på det, så börjar det närma sig ungefär 300 miljarder i 300, Total, alltså. total är... utdelning för 2021. Mm. Mm. Och än en gång, då- 250 eller 300 det är så här, astronomiskt stora summor. Ja, Men det är ändå en markant skillnad. Mm. Att det, det poppade upp en hel del mer utdelning. Delvis styrt av att så här, det är utdelning från 2020. Mm. Som ligger kvar. som man låg fick kvar. Delade ut, Bankerna det blir... delade ut. Nordea var ja. en av de största med 20 miljarder. Ja. AstraZeneca delade också ut över 20 miljarder. Mm. Volvo delade Volvo, ut... Volvo som har extrautdelning, men som fortfarande 30. har massa pengar kvar i kassan och fick lite kritik för det också. Ja, så Det är några bolag som står för en ganska stor andel av den där mm. totala 300 miljarders-påsen pengar. Men jag skulle ju gissa, nu när vi börjar komma in i 2022 och när vi har analytikernas estimat, än så länge vi börjar få in några bokslut det skulle nog kunna bli en bra bit över 300 miljarder som delas ut Men under är det rekord, 2022. Då? Det kommer att bli rekord mm. då, på Stockholmsbörsen. Mm. Det är lite för tidigt, för alla bokslutar ju, som är inte när vi spelar in det här det första februari. Men det är inte så svårt att räkna ut Nej. att det var ganska bra, bra år förra året. Ekonomiskt för storbolagen har det gått väldigt bra. Och Vi har några av de här stora utdelarna, som Volvo, mm. storbankerna är tillbaka Gör ja, storbanken stor tillbaka, det det inte alls de här kreditförlusterna. som man Nej. hade reserverat eh, stora belopp ja. för. Där är det 10 miljarder per mm. bank. Nordea upp mot 20, kanske. H&M mm. mm. kommer tillbaka och delar ut. Mm. Några av de andra stora, Investor, delar ut. Så det kommer att bli en hel del utdelning mm. under året. Mm. Men då, då är frågan om det här kan väcka då utdelningsinvesterare igen. Ja. De då, som då eh, kanske inte har varit det under den här perioden. Alltså jag tror ju att det här med utdelningar kommer ändå bli ja. lite hetare därför att det ligger liksom lite grann i... Eh, Ja, men I tiden, i den miljö vi går in i. Dels har det ju storbankerna som ju trivs i ett stigande ränteläge. Alltså stigande ränta ökar bankernas intjäningsförmåga. Så bara där är det ju liksom, bank har lite bättre motståndskraft, ja. i det här läget. och sen är de högutdelare. Ja. Sen har ju bank gått bra också, men, men ändå, det finns saker som talar ändå för den typen av ja. aktier. Kan man väl säga. Och, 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 trots att kurserna har gått ganska bra, så direktavkastningarna... Givet var analytikerna tror om utdelningen, men den är kring 5–7 mm. mm. Så det är ju inte särskilt dåligt. Nej. Eh, men det är ingen som äger banken. Nej, det är verkligen ingen som är, och det var ingen... Nu, <laughs> Eller så ja, Privatsparare super... äger ju inte bank. Nej. Någon äger bank, så <laughs> är det, för de har ju aktieägare. Men... Det är supergenerellt, i ändå, ja, ja. men när man tittar på vad som köptes och vad som såldes under 2021, så såldes bank. Ingen ville köpa bank. Och Då vet du också hur bra det gick. Visst, Det kan vara lite vinstsamtalningar. Det kan ju vara så att någon, det köptes väldigt mycket bank under 2019 ja. med den här penningtvättspressen på kurserna. Så så då köptes ju bank. det jättemycket kan ju vara så att Man passade av att sälja av då. när det gick så himla bra under 2021. Men det var verkligen ingen som ville hålla i de här bankaktierna eh, eller köpa mer, Nej. helt enkelt såg det ut som i alla fall. Eh, det, är liksom inte, det har inte varit så hett. helt enkelt och det kanske ligger någonting att man, man vill inte vara en investerare som köper storbank och gammel verkstad. Nej, men, i det här läget? Kanske inte känns det, lika hett som vissa andra det är, ju, det är ju lite sådär. Alltså investerare kollar ju sig i spegeln mm. och, och funderar på liksom såhär klär jag mig i den här portföljen? Ja men så här, vilken investerare är jag? Nej ja. jag vill inte vara storbank och gammal industriinvesteraren. Kan det vara? Det är inget fel med det men jag tror nej, nej, att det kan ändå om. vara. Det, kan om, om, är. det är precis det vi säger nu. Ja. Att vi tror ju att det kanske tiden ligger för. Just de här ja. lite tristare. Men, men jag tror ändå att det är många som tycker att det är både Hetare och roligare och, och eh, sexigare. Fartfyllt. Mer, lite mer. fartfyllda tillväxtaktier. Ja. Det är min instinkt. Sen ska man väl säga att i och för sig den populäraste av de populära aktierna, det är fortfarande Investor, där ja. får du den exponeringen. Ja. Så att, ja, man har kanske Investor som ett bas då, och sen bygger man på med de här ja. liksom, snabbfotade. Men, men det är lite mer okej okay, för det är ett investment på lång Det är ändå ett <laughs> Så det är inte så här. Det tänker man inte som att det är stor Nej. bank och industri Nej. utan det är ett Det är och investmentbolag är fortfarande heta <här> ja, så då är ja. det okej. Okay. Eh, och sen så kan man ju ha precis, då har man ju VNV Global också som ett komplement ja, ja, och där ja, precis. har du tillväxt. Och lite Kinnevik. Ja. Så, så känns då får det du som den här att... tillväxtkakan. Ja. Ordentligt. Nej men och, och misstolkar jag inte mig nu jag är också ett big big fan av investmentbolag och, och så här, jag, jag gillar absolut att klä mig i investmentbolag men man ska komma ihåg att det är, det är bara ett skal, det ligger ju någonting bakom där och ja. Investor är ju liksom svensk industri. Ja, det är det verkligen. Eh, svenska industri och bank. Men, men jag, man förstår lockelsen med Investor som ja. blev så här årets mest köp, nettoköpta aktie igen och det var mest nettoköpt under turbulensen i januari också. så att, Spararna gillar ju verkligen det, där vilket inte är konstigt. Du har fortfarande rabatt i Investor, ja. vilket inte är så här, ja, supervanligt förekommande. Vi har några stycken. Ja. Vi har ju det Global också. Ja. Och sen är det några till. Men, men eh, Investor... Det är ingen som klår Investor när det gäller popularitet. Nej. Men det är någonting med den här... av att Vi har haft nu ett år där aktier har blivit så hett och, och sparande och liksom investeringar har varit super framåt. Och att Det blir den här... Vad är man för typ av investerare? Mm. Att Det blir en form av... Ah, de aktierna kan jag tänka mig och de kan jag inte riktigt tänka ja, men det mig. det tror jag, jag, jag tycker man hör ofta sådär men ja, det är inte för mig, det är inte jag nej, att investera nej. i så. Och alltså det måste ju inte vara fel heller för att jag menar då har man kanske någon strategi som man baserar det där bilden av sig själv på förhoppningsvis att det inte bara är liksom helt urskiljningslöst men jag känner inte för den men jag känner för den utan det ligger väl långt, förhoppningsvis någonting bakom det men, men det kan nog vara bra ändå att titta sig i spegeln och säga så. Här, ja men varför tycker jag så och sen om det behövs, kanske omvärdera den där bilden av Jag tror att vem är. Det är, man är. Ju, det är ju vägen till framgång, att våga liksom ut, utsätta de här gamla mm. sanningarna mm. som inte är så pass gamla än, ens, utan ganska nya, ganska sanningar. nya sanningar. Mm. Ja, att, att våga testa om dem. Och, ja, men så där, det är inget. Aktier är ju ett värdepapper. Du, ska, du är en investerare, det är mm. vad du är. Och sen, vissa aktier, Kanske man alltid kan äga vissa aktier, kanske man kan äga i vissa perioder. Mm. Alltså, det, så här, det finns inget som är absolut förbjudet eller absolut man måste bara ha för att klassa sig som någonting. utan gå dit värde finns. Mm. Uh, köp där det bra bolag finns. Mm. Uh, mm. Det sen kommer de skifta över tiden. Absolut. Det är en, Nej, sån, så... det är en sån klyscha och uh, liksom referera till Buffett, men jag tänker göra det ändå. <laughs> uh, ur... ska, ska vi verkligen hamna där? Jo, vi ah, måste okay, hamna där. Ja. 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 Jag mår så bra den när man får göra det. Ja, men han är ju det, det perfekta exemplet på någon som verkligen så här omprövar. Han var så emot teknikaktier. Och så här, kunde inte se det för fem öre under IT-bubblan. It han såg ut som en idiot på vägen upp, men såg ju väldigt mycket mer nykter ut. När allting gick på vägen ner. Men sen här sen nu, då, 20 år senare, ägare i Apple. Mm. Och har ju ändrat helt och hållet. Nu är ju Apple mer ett consumer brand Än. Teknik, eller Det är därför han köper det. Så att säga. Mm. Men eh, Han tror på varumärken. Just det. Så, så det sammanfattningsvis, ut... ja. liksom, eh, eh, ha en strategi, men ha inte prestige. Liksom, Nej, när exakt det. det. Ja. Uh, strong opinions, mm. med weekly held. Mm. Man måste våga utmana sanningar. Mm. Så vi får se, Det här kanske året då de utmanar... Utbildnings... avrundning, ja. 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 Att det, det vågar bli lite mer utdelningsinvesteringar? Vi får väl se. Men Det, det kommer nog bli ett ganska hett utdelningsår. Ja men det tror jag. Och, och som sagt Min gissning är ja. ändå att det blir en liten comeback för utdelningsaktier. Men vi ja. Vi får se. får se. se. Mm. Men det är också ett valår. Det är det också. Så det kan det bli det lite är spännande. Är spännande. Ja, absolut. Det, det har ju också varit en stridfråga kring ISK. Mm. Det är ju så pass stort liksom, och påverkar så pass många idag. Nu känns det som att den frågan har legat lite tyst ett tag. De fick mm. se en känga när eh, mm. folket stormade och eh, tyckte att nej, det här vill vi inte ha. Nej, precis. Det var ju väldigt tydligt att man inte ville det. Alltså nej. 40 000 underskrifter på det uppropet som vi ordnade då, eh, på en vecka. bara. Så ja. att det, det, var ju väldigt tydligt, och det var väldigt tydligt också att sen blev det väldigt tyst. Och Sen sa man inte så mycket mer. Och Sen har vi fått lite så här spridda skurar där eh, Socialdemokraterna... För Det är Socialdemokraterna hallå, det är inte Eh, nu, nu består ju regeringen bara av socialdemokrater ja. numera. Men när det här började pratas om så är det viktigt att skilja på. Det var inte regeringen utan det är det socialdemokratiska partiet som nu i och för sig då eh, är, regeringen. är regeringen. Men, men eh, en regering som är väldigt beroende av andra partier. Ja. Så det måste man ju liksom vara medveten om. Men det är ändå det största. Liksom, det, det är ju regeringspartiet och det var det största regeringspartiet i den tidiga regeringen också. Så det spelar ändå roll vad ja. det här partiet tycker och tänker. Och det var väldigt tydligt att. Man vill höja kapitalskatterna på något sätt. Men man har liksom blivit mer och mer diffus hur man vill göra det. Eh, och den retoriken, man, det, är liksom, det är en viktig retorik tror jag internt i partiet att få med sig liksom alla som man behöver få med sig att säga att ja, men, ja vi ska höja kapitalskatterna, det är viktigt. Mm. Men sen vet man att att röra ISK, det kommer att väcka mycket eh, stora, stora reaktioner och mycket ilska. För det har man fått se. Så att, jag tror att det är därför man ligger liksom Lite Rätt lågt med ja. det här. Och, och jag tänker så här, jag har inte så mycket aning om vart politikerna vill och ska och så där, men jag tänker det har varit intressant att resonera lite kring vad, vad kan det här påverka börsen? Och då är ju just så här, kapitalbeskattning är ju en sån sak som skulle kunna påverka vad det nu blir för effekter mm. av det. Mm. Uh, Energifrågan kanske också kan vara en sån som skulle kunna påverka mm. Mm. näringslivet. Jag tror att du skulle säga att det är kanske är den viktigaste frågan, ja. energifrågan. Det kommer, att bli, det kommer det vara äh, ganska mycket diskussion. Det kommer vara jättemycket diskussion. Jag tror att den kommer överskugga rätt mycket. Alltså det är, det är brottsligheten och eh, säkert något mer som jag inte tänker på nu. Men sen är det energifrågan ja. tror jag som kommer att vara jätteviktig. Migration Bara att... är ju liksom, känns inte lika aktuellt. Längre. Nej, jag tror att det är mycket fokus på just brottslighet. Ja. Alltså att ja, Vi måste ta tag i det. Det tror jag är en jätteviktig ja. fråga. Och ja, skolan och, och liksom. ja. så. Men, men energifrågan tror jag är jätteviktig, dels för att nu har vi fått se prov på hur det inte fungerar. Ja. Eh, när, när elpriset stack iväg för att... Av anledningar massa anledningar. Eh, såhär, nej, vädret var inte så fördelaktigt för vatten och vindkraft men det är också så att vi har ju inte eh, eh, satsat på kärnkraft Helt enkelt. Ja. i ett läge där man märker att det behövs. Och vi är beroende av eh, länder i Europa som har ja. stängt ner kärnkraften. Eh, ja då blir vi liksom beroende av annat, och vi måste importera. och Det blir dyrt. Ja, hela det, där. Så att det, det, är, det är politiska beslut som delvis ligger bakom. Även bensinpriset. är Det ju politiska beslut som ligger bakom, det kan man tycka vad man vill om. Eh, men jag tror att så här, det blir en viktig fråga, för det känns verkligen i folks plånböcker. Ja. Nu. Och det är ett problem för företagen också om energiförsörjningen inte fungerar. och Det är ett problem för även energiomställningen om det är så. Alltså den, den, den energiomställning som alla vill ändå ska göras, Alla. men många vill ska göras mot mer grön energi, det är också sånt som är svårt att göra om inte elförsörjningen är att lita på. Ja. Du, vill ju ha, du vill ju säkerställa att vi har en, en grund att stå på innan vi kan bygga vidare och se till att förnya. Mm. Och, och allt sånt. För att annars så faller vi tillbaka på de här bruna... Ja, men då gör vi det, och det Nej. vill vi inte. Då får vi Nej. starta liksom koleldade ja. <laughs> eh, är... Det, jag tror att det blir en jätteviktig fråga, för att nu har liksom hushållen också fått känna på när det inte, hur det blir när det inte riktigt fungerar och när vi liksom inte har en energiförsörjning att lita på. Och Sen blir det intressant, också då, när vi är ändå inne på det här politiska spåret med Ryssland och Ukraina. Nu vet vi inte var den Nej. konflikten tar vägen. men det som är Farhågan är väl om det blir en upptrappning och sanktioner, framförallt kanske i första hand mot Ryssland hur det påverkar energiförsörjningen. Vi har ju en energikris. Ja. Nu vet vi inte... så här, ja, men Kommer Ryssland stänga av gasen? Ja, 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 precis. Men gör de det, så är det ju inte bra för europeiska företag. Ja. För att europeiska företag, Nu pratar vi kanske framförallt tyska. Gör, har gjort sig faktiskt ganska stor del beroende av att man får den här gasen från Ryssland. Och Det är ju därför det här sker just nu. Alltså det är valår, inte bara Sverige, Frankrike. Tyskland har bytt mm. förbundskansler. Så Det har ju rört om lite på ledarpositionerna i Europa. Mm. Man har gjort sig ganska beroende av rysk energiförsörjning. Så det finns ju anledning att såna här konflikter träffas upp just nu. Ja. Absolut. Det, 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 det. Ja. Självklart är det så att Ryssland... nu är ju inte jag någon säkerhetspolitisk expert men, men vad jag förstår det som, ja. så är ju Ryssland de, klart de känner till det här beroendet. Ja. Och Dessutom så har man, ja, man har en position nu som man har byggt ja. upp som gör att man känner att nu är, är det en bra tid ja. att göra det här. Nej, men, det skulle ju kunna vara en sån... Inte svart svan. Men, det, nu känner vi ju till den. Ja. En grå liksom det, det blir ett orosmån ovanpå allt annat. Liksom. Ja. Eh, och börsen fungerar ju så att eh, när, när någonting blir väldigt osäkert, så tenderar man kanske att skjuta först. Så att när det var som mest diskussioner om den här konflikten Ryssland-Ukraina och Ukraina, det var också då som börsen föll 5 ja. på en dag. Eh, för Då blir det så liksom vad kan det här sluta? någonstans? Är Lika bra att bara handla ner, <laughs> sälja av. liksom? Eh, nej, men så, energifrågan den är viktig på jättemånga plan. verkligen. Ja, Det, det, det kommer att vara en viktig stridsfråga. Sen är det ju intressant... Så där, opinionsmätningarna kommer att dugga tätt nu hela vägen mm. fram till... och allting avgörs ju på valdagen, och det är ju över ett halvår dit. Men det är ju många partier... här nu som... Eh, det har varit liksom fyra turbulenta år. Vi har mm. fått lite regeringsskiftningar under en mandatperiod. Och det är En del som ligger nere under spärren, och en ja, del närmar sig. Och Det kan ju röra om ganska mycket, ja. eh, beroende på... Jag menar, hem, hem, ja, nej Det kan röra om ganska mycket när det gäller regeringsbildning och vilket block. då. För Det är väl fortfarande block, eller återigen kanske, ja. de här klassiska blocken. som vi pratar om. Och pratar Vad som händer där, om man nu ska koppla det till sparande, så är det ju ändå... Eh, Sånt som kan avgöra hur, man, hur vår regering, som vi har i Sverige, ser på sparande och ser på kapitalbeskattning. Så att det, är inte, alltså det är verkligen eh, någonting att följa, om man vill, alltså de här turerna kring ja, för, hur man ser på sparande. Vi har bara lite av liksom nyfikenhet, skicka lite på arbetslösheten. Och och det är klart att den är högre idag än vad den var innan covid, men den är inte... Så alarmerande. Det är bara, nu jag kollar på ekonomifakta.se. Den är 7,3 i december. Mm. Och det är liksom arbetslösheten i hela landet och det är arbetsför och ålder. Det finns liksom trubbigheter i det där måttet, men det är ändå ett mått man använder. 2018 så låg den ner på 6 så det är klart att det är en hel procentenhet högre. Men det är väl framför allt är det ju så här, ungdomsarbetslöshet mm. utsatta områden. Mm. att och nu när vi har haft då en tid där man har stimulerat ekonomin... Vi har, vi har, det har ju gjort att både fastighetspriser och bostadspriserna och bostadspriserna börsen har gått upp. och allt sånt där, det, det har inte gynnat alla. Så det finns mm. ju den här som ligger och, och puttrar. Kapitalbeskattningen. Ja, Det är ju liksom det är mot, bakgrund, precis, det är mot bakgrund av det här. För det får, man ändå så här, det får man ju tillstå att så är det. När man har stimulerat, så har ju det blivit en tillgångsinflation. Det ja. det är det som du menar. Att Priset liksom på aktier och fastigheter har stigit, medan det är eh, unga och... Eh, utrikes födda, kanske, framförallt, ja. som har drabbats av den här arbetslösheten. Så så är det ju. Och den som äger har, har fått mer att ja. äga. Eh, och Den som inte äger, som, bor i, som inte har något sparande, som bor i hyresrätt exempelvis har ju inte varit med på den resan. Då ja. Men då, då tycker jag att en take man snarare ska ha istället för att liksom beskatta de som har de som har sparat hårdare, ja. eh, så tycker jag att man bör fundera på så här, men hur kan vi inkludera fler då? att komma ja. in i den här gruppen som faktiskt har ett sparande. Alltså, hur kan man få in dem där också? Eh, alltså, jag tycker att Man bör tänka från det hållet istället. Eh. Ja, jag håller med. Och att man säkerligen kommer att missa i hela den här eh, valracet att det här är ju tillgångar. Och tillgångar är en sak. De kan ha ett värde, Den kan gå upp och ner. Men kassaflöden kan ju vara någonting helt annat. Absolut. Uh, tillbaka till lite det här antal miljarder som delas ut. Mm. Det där är ju reda pengar som cirkulerar i ekonomin. Och Det där skapar ju jättemycket nytta för Sverige att de där 300 miljarderna har skapats i företag och sen skickas de ut till aktieägarna mm. som kan antingen då investera riskvilligt i företag eller ta och köpa någonting annat. Eller vad det är nu, liksom. Men det där kapitalet, när det cirkulerar, blir ju väldigt bra. Och det är det som vi måste förklara ja. för våra politiker, då, att, att utdelningar har den funktionen, ja. eh, för att Ibland kan man få uppfattningen om att man inte riktigt ser det. Nej, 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 att eh. det är helt över Och ja. att än en gång då beskatta tillgångar per se, det kan ju bli ganska trubbigt. för mm. de här tillgångarna. Ibland skapar de kassaflöden, ibland gör de inte mm. det. Mm. Exakt. Så det skulle det kunna vara nyttigt att beskatta kassaflödet men det är samtidigt kassaflödet som gynnar ekonomin. Mm. Det är ju det som får cirkulera. Och ja, precis. Om man tar ner det, också en om man tänker på ISK så kan det kan ju faktiskt vara så att vi går in i ett skifte nu. Alltså, vi går in i, Det är fortfarande låga räntor, det kommer fortfarande vara låga räntor ja. trots flera höjningar men ändå, alltså, vi går ändå mot, åt det hållet samtidigt som vi inte kan räkna med den här börsfesten längre. Men vad mm. händer med beskattningen av ISK då? Men då kommer ju den i ett annat läge. Ja. Eh, och då är den ju inte liksom superförmånlig, som man vill... Nej, då, Nej det är jättetråkigt eh, när börsen faller. Och du får beskattning ja, du får ändå betala skatt. Då. Ja. Och Det har man ju också missat lite. grann. Ja. <laughs> kanske. Och det är viktigt att man liksom påminner om det. Därför, någon kanske tycker att jag tjatar om det här, ja. men jag tycker att det är viktigt att våra politiker faktiskt förstår det. Ja. Eh, därför att för sen 2012, när det infördes, ISK, det har varit väldigt många, ovanligt många ja, positiva Det har ju gått jättebra för börsen, helt enkelt. Ja. Eh, och då har, ju, då har det ju blivit så här. Men att, bas, alltså att ändra förutsättningarna för en sparform baserat på förändliga faktorer, det vill säga nu är räntan låg, vi måste höja skatten ja. eller börsen har gått bra vi måste säga skatten det blir väldigt konstigt ja. för att det där är ju sånt som kan ändras och det kan ju vara så det kanske inte alls blir så men det kan ju vara så att vi faktiskt går in i ett läge med högre räntor ja. där de där förutsättningarna inte är riktigt så Nej. Nej. att börsen faller och att mm. och att vi ändå har de här påslagen mm. och att det ändå ja det det, det finns det finns mycket att bita i. Vi kommer ju självklart bevaka, ja. hårdbevaka den hårdbevaka frågan. och stå upp för att sparande är viktigt och att man snarare ska angripa det här, det här med att tillgångspriser har ökat i och med stimulanser. Ja, men ISK har ju gjort att det är väldigt många fler som tar del av den där tillgångsinflationen idag än om ISK inte hade funnits. Det är väldigt många som har kommit in i sparande under de här tio åren. Så Det är, man skulle säga, det är fler som tar del av den här kakan, och av utdelningen ja. Ja, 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 än om inte ISK hade funnits. Så Därför borde man ju prata om ISK på det sättet tycker jag. och få in fler som kan komma in i den här rörelsen. som det är. Och att den fortsätter förbli en rörelse, det ska vi också fortsätta främja. Absolut. Så att, för det, även om det blir lite mer turbulent så måste man bibehålla det där börssparandet. Mm. Det, det är över en längre tid du kommer att definieras som en, en sparare och investerare. Inte bara på ett, två börsår. Det har gått väldigt bra, mm. Om man sen då säljer bort sig när det blir sämre. Precis. Ja, men det känns som att privatspararna de har nyttjat de här fallen. Absolut. Ja, är, det är, är återigen kök, då, den, den generella bilden. Ja. Återigen då. Men det är absolut att man har sett att det här ger köplägen. Ja. Det har tycks ha varit det liksom allmänna mindsetet. i det här. Att, eh, man har inte sålt av och inte blivit jättenervös utan sett det som en möjlighet att komma in i bolag man faktiskt gillar som man ja, tycker om, men tyckte har varit lite dyra. Och jag, ty, jag, jag tycker det är jättebra. Sen är det också så här... Man kan inte se all, all, det är inte alltid köpläge. Det är ju intressant att förstå hur någon resonerar. När någonting var snordyrt, mm. så blir det bara lite mindre dyrt. Nej, och det, har, man, jag nog, ja. det, det har jag försökt... Ja, när, jag, när jag har pratat om den här statistiken ja. där det är väldigt många eh, högvärderade tillväxtfavoriter som har ja. köpts nu under turbulensen, eh, så har jag väl ändå gjort det medskicket kanske, att så här, bara för att någonting faller från en hög nivå så är ju inte det lika med rabatt, för då får tänka så här Nej. rabatt mot vad då, ja. alltså mot den här superhöga, höga premien, <laughs> höga premien. Alltså det, det är, ja. så att man bara tänker en extra gång liksom ja. istället för att bara, jaha det har fallit nu nu är det 10% billigare ja. ja, då får man liksom tänka en extra gång man tänker Kanske. rätt i att det är köpläge, men man måste vara lite sälligt i vad man köper ja, så kan man ju sammanfatta det kan man sammanfatta. Mm. väldigt mm. bra, mm. <laughs> det är ett spännande år vi står framför oss, en liten knagglig inledning, vi får se vart det här kalaset slutar, det är fortfarande 11 månader kvar Ja men så att, precis, så Vi ska inte definiera det här året, nej, 2022, utifrån en månad. Nej, Rimligtvis eh, kommer det dyka upp både lite gråa svanar. Mm. Kanske så sådana här lite okända saker men vi kanske har lite hum om. Kanske någon vit svan vi egentligen helt och hållet känner till som ett val. skulle kunna röra om. Och så kanske dyker upp någon svart svan som man inte mm. har en aning om. vad det där är. där Men efter, i efterhand sen så kommer vi tänka att tänka... Hur kunde vi inte, kunde se, vi inte se den där ja. komma? Precis. Det återstår att se. Mm. Frida, alltid kul att podda med dig. Alltid kul att vara här. Ja. Mm. Och till er lyssnare, ni vet att vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao så länge. då.